Magda heter jag. Jag är 20 år gammal. Jag har växt upp på Tjörn och varit strandsatt, höll jag på att säga. Jag har varit strandsatt här hela mitt liv. Men det har faktiskt varit väldigt... Jag ångrar inte att jag fortfarande är kvar på Tjörn, kan jag säga. Jag är ledare i garaget. Jag har varit med mycket i Deltas verksamheter inom teater och musik och ja, garaget också. Tog studenten i somras och nu håller jag på att fundera lite vad man ska, om man ska börja plugga eller om man ska jobba, vad man vill göra med sitt liv. Och det är alltid så där. Ja, man står lite vid ett vägskäl nu, så att säga. Men det löser sig nog. Första gången jag kom till garaget, det var jättekul. Alla var liksom, man kände sig så välkommen. Men det var så kul, det var som en helt ny värld liksom. Man fick det där sammanhanget helt plötsligt och gemenskapen liksom. Och för det är väl någonting jag själv har saknat på något sätt. Att liksom under högstadiet, det var liksom i samband med att jag kom in i garaget, så var man liksom den där... Ja, men man kände sig som ett UFO ibland. Det var liksom, man hade annorlunda klädstil än de andra, man hade annorlunda musiksmak än de andra, och då var man liksom inte intressant. Så man hade liksom tur om man fick vara med i konversationer och sånt där i skolan. Och då insåg jag till slut att alltså, jag behöver inte vara med i de där konversationerna. Liksom. I början så var det väl mest att liksom, dels komma in i gänget och sådär, men man hjälpte till lite liksom på andras traktorer och sånt. Och sen när jag själv fick min egen, då såg man fram emot garaget hela tiden. För man hade alltid någonting att göra på sin egen bil. Och det var alltså skönt, för att man hade den tryggheten liksom, att om någonting pajade så visste man att det inte är mer än liksom en vecka tills man kan laga det igen. Liksom. Vilket var väldigt skönt. För att alltså det gav en mycket mer frihet också när man har A-traktor, för att saker pajar hela tiden. Så att, ja, men jag grejer mycket på min egen traktor. Och, alltså vi hade ju allt ifrån liksom så skumma konversationer och konversationer om konspirationsteorier och danspartyn och liksom i garaget, man gjorde allt. Allt möjligt. Det kommer jag ihåg, att det var någon vinter när det hade snöat jättemycket. Och alla kom ju in liksom så här med baljorna bara fulla med snö. Alltså flaken på traktorerna var helt liksom igensnöade. Så det resulterade i snöbollskrig inomhus. Och det var också, alltså, garage, ja, kanske inte bästa platsen, men det var också väldigt kul. Att man, ja, man fick leka loss liksom. Det viktigaste med garaget, det är, för mig var det i alla fall att få den här fristaden. Att få komma hit och bara kunna släppa allting. Det var så valfritt också på något sätt. Att liksom, hade man någonting man började greja med på traktorn, så fick man hjälp med det. Man lärde sig så mycket längs vägen liksom, så nästa gång kunde man fixa det själv. Liksom. Men så kunde man också komma hit och bara säga, nej, jag orkar inte idag. Och det var helt okej. Okay, liksom. Man har liksom inte den här pressen på sig att nu måste vi prestera någonting, nu måste vi skapa någonting. Utan... Och jag tror det är de stunderna, samma som jag upptäckt med musik, att det är då skapandet kommer fram. Att ska man hålla på och pressa fram det, så liksom, det funkar inte. Och att få vara, alltså för mig var det ju också att man får ett sammanhang tillsammans med andra som också behöver den här fristaden lika mycket. Att det var lite som att, ja, men på ett sätt var man inte den enda som kände sig som en outsider liksom, utan fler kunde relatera till det liksom, och så kunde man mötas här. Och ja, men det var, alltså det var på något sätt som att komma hem, eller alltså det är så jätteskumt, men det var på något sätt som att man kunde bara liksom, alla de här tankarna och oron man hade i huvudet, man kunde bara släppa allt och liksom vara sig själv. Och det var liksom på något sätt nog liksom första gången jag på riktigt kände den känslan, förutom när man var hemma. Liksom. Att man det bara var, liksom ingen brydde sig. Liksom. Utan vi alla var liksom i stunden här liksom, och bara hade kul. Men alltså, jag tycker ändå vi lever upp till vår egen vision ganska bra. Man ska känna sig välkommen vem man än är, och att
man kan komma hit oavsett vad. Också det här läromomentet, att man får lära sig att meka med sina traktorer och sådär. Alltså det är ju saker som man alltid har nytta av liksom. Också konversationer och diskussioner som vi kan ha här liksom, det är ju ja, men väldigt bra grejer. Alltså man får en sån kontakt med ungdomarna och kan höra deras sida och också lägga in sina så här lite visa ord som man har lärt sig nu när man är hela 20 år gammal. Sådär att man kan själv, man känner att man själv kan bidra med någonting för man har själv varit ungdom liksom. Egentligen, alltså det är så jätteklyschigt, men så länge jag kan minnas så har jag liksom hållit på med musik. Alltså nu blir det så här klyschigt igen, men det är liksom, jag börjar förstå nu vad folk menar när de säger liksom att ja, men musik är mitt syre liksom. Det låter så himla klyschigt och jag hatar det, men det är liksom, det ligger någonting i det. Musiken är på något sätt liksom hela mitt sätt att uttrycka mig liksom, för mina känslor, när jag behöver ventilera, alltså när jag behöver få fram något budskap, alltså, eller när jag bara behöver liksom så här lugna ner mig, eller det har varit en jobbig dag eller whatever liksom. Så musiken typ finns alltid där på något sätt, och det är liksom hela mitt sätt att vara på något sätt. Alltså för mig så blir det att man ser mycket likheter i det här, att det är safe space liksom, att musiken, där hittade jag mig själv liksom och sådär, och garaget har blivit också en sån plats liksom där man får lov att hitta sig själv liksom. Så att på så sätt hör de ju ihop väldigt mycket, att ja, men man får sitt sammanhang och på ett sätt man får liksom det här uttrycket också för musiken, där skriver man och skapar och liksom så här. Och alltså i garaget, då var det ju, alltså när man grejade med sin egen A-traktor, så fick man ju alltid sätta liksom sin egen prägel på det, att man fick själv vara med och tänka och liksom skapa i det också. Jag har märkt att liksom garaget och musiken på något sätt, alltså båda har gett mig utrymme att liksom hitta mig själv och vara mig själv liksom. Så vet jag även att jag var med på, vet inte om det var flera tillfällen, någon gång var jag med på öppen scen för många år sedan vet jag, och det var ju liksom så stort att få liksom stå på scen, och det är folk som fixar runt omkring och det är ljus och ljud, alltså så här, det var ju liksom jättehäftigt. Jag har insett mer och mer att musiken är liksom, ja men den kommer typ när den vill, för att jag kan ha varit så här iväg typ hela dagen, och sen när jag går liksom från bilen och in, så bara såhär börjar nynna på någonting, eller det kommer bara en textrad i huvudet liksom, och bara, det här måste jag skriva någonting på, och då är det bara förbi alla familjemedlemmar, upp på rummet, ta gitarren innan man glömmer av det liksom, och spela in det man kan liksom. Men mitt musikskapande, alltså jag vill lite säga, alltså på samma sätt som jag, de artisterna jag ser upp till liksom, ha som förebilder, det är liksom sådana människor som alltså fansen hittar på grund av att men de behöver ett sammanhang, en samhörighet, eller liksom det är någon som förstår en på något sätt, att man kan relatera genom deras låtar, och till exempel Youngblood som jag ser upp till som artist liksom, han pratar alltid mycket om så här viktiga grejer som sker i världen liksom, orättvisor och sådär, att han liksom är sån att han kan inte hålla tyst liksom, han måste ta tillfället i akt liksom, och jag vill väl på något sätt också vara den typen av artisten, att liksom att folk kan relatera i låtarna, eller att man på något sätt hittar sin trygghet där liksom. Att man kan förmedla en trygghet till de som lyssnar liksom. Och att de känner sig sedda. Ja, alltså jag har väl upptäckt att det var mycket, alltså jag är så glad att jag satt de där timmarna när jag var yngre och spelade gitarr, för att jag har märkt nu liksom, man har typ inte tiden att göra det längre, alltså även om man hade velat. Och alltså jag kommer ju typ alltid fortsätta med musik, sen på vilken nivå det blir eller hur ofta liksom, så det vet jag inte, men den kommer ju liksom alltid finnas där. Men egenskaper som jag märkt att jag har fått, dels är det ju liksom att man har fått mer självsäkerhet i sig själv liksom, att jag kommer ihåg, alltså jag har ju alltid scenskräck typ, speciellt med musiken. För att jag är ofta alltid ensam på scen. Och
den liksom, den, visst man har ju jobbat på den, alltså jag kommer ihåg i början så var man svimfärdig innan man skulle upp på scen liksom. Och det tycker jag är så fint att när man är, jag märker det att när man är flera på scen, antingen i ett band eller i teatern, så är jag inte alls lika nervös. För då är man inte själv, så jag antar att jag tog den hårda vägen först och började vara ensam och sen var med i grupp. Ja, men liksom, det blir det här att i början hade man ju de här tankarna att liksom, gud vad ska alla andra tycka, och nu måste jag göra det här bra för annars kommer folk komma ihåg det resten av mitt liv. Sådär. Men jag har insett mer och mer att nej, det spelar liksom ingen roll, för att jag brukar tänka sig ibland att så intressant är man inte, så ingen som kommer komma ihåg ens misstag liksom, för att man är liksom inte i centrum hela tiden. Och sen såklart saker som ledarskap och liksom så här, det har ju också man utvecklat mycket längs vägen, speciellt i garaget. Så att nej, men man har fått med sig mycket. Nej, men teater på Delta, ja, jag har ju varit med i Sommarteatern, i Mysteriet på Sundsby. Jag var även med i, jag vet inte vad man ska kalla det, ungdomsgruppen, det som skulle bli Länk. Så jag har varit med på lite olika, framförallt har det varit Sommarteatern som har varit återkommande i några år. Och teatern tycker jag är så häftig på något sätt, för att på samma sätt som musiken, antingen kan man liksom skriva låtar och liksom utgå från sig själv, eller så kan man ju bygga upp en hel story om något helt annat liksom, och fortfarande skriva en låt om det. Och det tycker jag är häftigt i teatern, att man får testa på de här olika sammanhangen som, men man får sätta sig in i någon annan situation och i de här sammanhangen som man kanske annars aldrig hade befunnit sig i. Men jag tycker också att det är något fint med det här i teatern, att ens karaktär kan befinna sig liksom i så obekväma och konstiga situationer liksom. Och på något sätt så har jag insett att det är lite kul, för att det kan bli liksom att man själv blir förberedd på, man får själv förbereda sig på obekväma situationer liksom, för att man har fått testa på det genom någon annan på något sätt i teatern. Så på något sätt blir det så här lite fint att det blir en förberedelse för livet också, att man får med sig erfarenheter som man själv kan koppla till sin egen verklighet. Och det tycker jag är så nice liksom, både med låtar och teater, att det finns liksom en storyline och man kan själv ta del av de olika perspektiven, olika situationerna, och sen liksom applicera det på sitt eget liv på något sätt. Det tycker jag är häftigt.